Nej, nu är vi ju klara med alla blueslåtar vi kunde. Så då passar vi, då går vi över på den här så kallade sambaplattan. Tycker du det? Jo, samba. Ja. Förlåt? Det är väl samma sak? Det är samma sak, ja. Jajamensan. Det är bara lite längre söderut på den amerikanska kontinenten. Så att... då kör vi den lilla igen. Då måste vi ta bort den. Tills de har slutat gå.